Eva, en av våra 4 miljoner ägare, har sin katt försäkrad hos Folksam. Den här filmen är till dig. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can soar. Vad klappar ditt hjärta för? Besök folksam.se och önska vad nästa reklamfilm ska handla om.